Södertälje. Det är inte någon dussinspelare med ligan mot mätt som är tillbaka. Ska man komma en trea i det pre? Ja då, det, man returnerar här. Köping och sen... Palmblad, ja, han ser kort ut. Turen då till... Dansa tre. Curry hittar in under korgen och där är en tvåa. Sjunde poängen Martin Palmblad. Palmblad som snittat 11. Och en trea, det där behövde Köping. Gerke. Conico. Och så ett trepoängsförsök. Det ger frukt. Kvist. Hittar passningen till Sharky. Mindre än 10 sekunder. Sharky. Sharky. Ah, det blir en block på vägen där. Här hinner Köping då med ett sista. Det är retur för Curry. Det är fjärde returen Curry. Gray hittar luckan. Hittar han poäng också? Ja, det gör han. 15:e poängen för Jones. Kortaste spelare med sina 1,77. Här kommer Gerke. Gerke till Conico som passar vidare till poäng. Och Johan Gray. Gray till Petersson. Petersson får inte ner den, men returen plockar Gray ner. Och lägger i sina 19:e poäng. Putsa till lagspelet då lite grann. Nu ska vi se. Det är dags. Den fjärde perioden har dragit igång. 6 poängs ledning för Södertälje. Ska Köping kunna fortsätta? Tidigare kväll satt bägge. En Köping, Gray och Curry. Olin. Ja, den går inte ner i korgen. Det är ändå så att Wilson kan plocka returen. Och så blir det en tvåa för Johan Gray. Wilson. Ja, Wilson kan dunka i två. Så nära en alley-oop. Ja, nya 2 poäng då för Gray.